Hej och välkomna till Sveriges lägsta punkt. Jag heter Håkan Jönsson och idag ska vi laga mat. Nu är klockan 1:30, det är snart lunchläge, va? Först och främst har vi en entrecô här, och detta är en ökreatur som är ute och betar i det fria vid de här vattenrikorna, precis vid Helgeå faktiskt. Och de får bli lite äldre helt enkelt än i normala fall och hinner därför samla på sig mer smaker och även som det synes mer marmorering, vilket ger mycket smak i sig. För fett är en smakhöjare. Det här köttet ska grillas av min bror. Och vi har helt enkelt bara penslat gallret med lite olivolja, det är allt som behövs. Till detta ska vi ha en tomatsalsa. Vilken är väldigt enkel att svänga ihop när ni väl har gjort förberedelserna. Jag har helt enkelt bara hackat ner lite grejer, det är allt. Och det vi ska ha är tomater som jag har kärnat ur, för annars blir salsan alldeles för vattnig. Och ni får ursäkta bakarna här, vi måste transportera det hit på något sätt så det blir mycket plast och tupperware och sånt. Men vi slänger ingenting i naturen. Utan vi tar lite tomater här bara. Lite finhackad schalottenlök. Som en del av den här lägsta punkten-menyn ska vi även ha potatis, palsternacka och morot och sparris. Och färsk dragon. Och dragon är den smaken som ger helt enkelt smaksättning till bearnaise, så det passar väldigt bra till oxkött. När man befinner sig 2,32 meter under havsytan så är det viktigt med en god vinägrett. Och denna vinägretten ska vi ha till grönsakerna som håller på att grillas här helt enkelt. Så vi har lite väldigt fint hackad timjan här som går i vår skål. Och så ska vi bara blanda ihop det här med en ny smaksked. Märk väl, för vi provar aldrig någonting och sen tar samma sked igen. Utan du får helt enkelt börja om med en ny sked. Perfekt. Vi lagar mat inspirerad av lägsta punkten, förstår ni? Okej. Ja. Vi kör hit för min grabb, han är precis på Kebnekaise. Jag tog upp honom, skickade en bild. Ja, så okay. Jag ska kontra här nu, vet du. Han är där i exakt detta ögonblicket. Jag skickade en bild för 2 timmar sedan. Ja, ta en selfie här då. Ja, vi ska göra det. Underbart. Jag kan ta på dig. Vad tycker ni naturligt, alltså, vad känns mest attraktivt? Den lägsta eller den högsta punkten? Det är lättare att komma till den lägsta än till den högsta. I alla fall. Jag tycker den högsta helt klart. Men den lägsta är inte dum den heller. Nej. Då har vi dykat upp här med ju. Får du med den här texten? Ja. Får du tänka till den? Ja. Oh shit. Det är skitroligt att ni kom förbi. Vad sysslar ni med då? Ni filmar och grejer dig. Det är lite nästa år nu. Ja, nu var det dags att äta. Fy fan vad gott. Jag vet så dumt att säga det själv när jag har lagat det. Men det är väldigt gott. Och tack lägsta punkten och herr kameraman. För att ni gav mig inspiration till den här måltiden. För jag tänker jag laga igen.